På Cripple 2 så har vi en väldigt lång solodel. Och till en början så försökte jag och Johan hitta på ett riktigt, riktigt långt gitarrsolo. Och det var jättejobbigt, för att vi tycker inte det är så kul, någon av oss, att spela extremt långa solon. Så när Böna Björn Ingelstam var i stan, så högg Johan tag i honom och sa: du, nu får du komma in och spela in ett solo här. Och han ställde upp, och det var ju nice. Efter att han hade spelat in sitt solo, som givetvis var fantastiskt, så hamnade ju en del press på en själv när man skulle lägga solo, som liksom skulle komma före hans solodel. Men en sak som hjälpte var att tänka att min solodel, den ska vara lite sämre, eller jag blev ju mycket sämre men den ska vara lite sämre än Björns solo, så att det sen lyfter när hans solo kommer igång. Och det tycker jag lyckas med.